Jag ska beräkna. Och här så har jag multiplikation och division som måste göras före addition och subtraktion. Och här har jag 12 dividerat med 3. och 12 dividerat med 3 det är lika med 4. Så jag får här då 12 subtraherat med 4 subtraherat med 3 adderat med 1. och sen så har addition och subtraktion samma prioritet. Så här kan jag räkna i vilken ordning jag vill. Och jag har då 12 minus 4. Det är 8. 8 minus 3. 8, 7, 6, 5. 5 plus 1. Det är 6. Sådär.